Men god dag på dig! Uh, nu tänkte jag att vi skulle ta och prata lite grann om influencers inom webb och design. Och uh, som du kanske undrar är, va? Finns det det? Jajamensan. Det finns jättemånga influencers inom webb och design. Och varför vill vi ha reda på influencers inom webb och design? Jo, naturligtvis så beror det sig på att uh, du kan visserligen gå i skolan, lära dig massa saker, men efter det där är färdigt så kommer du fortfarande att behöva fylla på din personliga portfölj med information om helt enkelt vad det är som händer i svängen. Dels det och dels så under tiden du går i skolan så inte bara lyssna på oss lärare som säger saker och ting som i sig är extremt kloka naturligtvis. Men kanske är det som så att det finns andra personer som förklarar saker och ting på ett lite annat sätt och eh, naturligtvis vill vi även hålla koll på vad de har att säga om saker och ting. Det handlar helt enkelt om att eh, få lite insikt i saker och ting, att få lite inspiration och så vidare som helt enkelt berikar din kreativa process med att komma fram till en webbsajt som funkar bra. Jag tänkte ta och prata lite grann om några olika plattformar, några olika sätt att kunna skapa sig dessa inblickar i vad andra personer tycker. Jag tycker vi tar och börjar med exempelvis Twitter eller X eller vilket namn som nu föredras. På den här mikroblogg om vi kallade det för det istället. Så på mikroblogg tjänsten som heter X i dagsläget. Där finns det flera olika personer som du kan se till att lägga till om du använder det här. Chris Coejer exempelvis. Han ligger bakom väldigt många saker och ting på webben. CSS-trix exempelvis ligger Chris Coejer bakom. Levro är också en sån här bras bra person att följa på dessa medier så där har vi ett par exempel på personer på Twitter som funkar som bra inspirationskällor. Vi kommer till nästa kategori och där har vi då Youtube. På Youtube så finns det kanske allt den stora giganten inom området just nu Kevin Powell som man definitivt ska följa tycker nog jag. Kevin Powell är en väldigt bra resurs för allt som rör webbutveckling. Eh, han förklarar på ett väldigt bra sätt nya saker som kommer i CSS och nya metodologier att göra saker och ting på. Eh, Många av Kevin Powells eh, saker, exempelvis, och även eh, Traversity Media är samma sak där. Det är oftast ganska omfattande handledningar som man kan få där. Eh, helt enkelt någon som hjälper till. Eh, Ninja är också en sån här bra plats att eh, få reda på mer information om. Men om det bara är en person som du ska följa på Youtube så tycker jag nog att eh, Kevin Powell ligger bra till där. Okej, okay, det var lite Twitter och eh, lite eh, Youtubar. Det finns ju andra sätt att lära sig saker också. Du kan läsa kurser. Eh, Oftast när du läser en kurs så får du en ganska djup förståelse för hur saker och ting fungerar och hur saker man gör. Hur man gör olika saker. Det finns massvis med högskolor och universitet som erbjuder distanskurser som till exempel den här kursen. Att du kan via distans läsa in dig och lära dig mer om något område. Att läsa på högskola och universitet i Sverige är dessutom som du vet gratis så varför inte signa upp sig på en kurs eller två. Jag brukar personligen läsa åtminstone en kurs om året på en annan högskola än min egen så att säga. Och Det funkar väldigt, väldigt bra för att skapa sig en bättre förståelse dels genom saker man är intresserad av och kanske saker som man nästan är intresserad av eller saker som man kan bli intresserad av. Om vi bortser från statligt sanktionerade lärosäten så finns det massvis med andra ställen man kan lära sig saker och ting på också. Udemy, Code Academy, EdX är exempel på kommersiella läroinstitut som du också når via webbläsaren och där kan du också signa upp dig på att läsa vidare saker och ting. Nästa grej som vi kommer att träffa på är olika bloggar, artiklar och så vidare. En sällan sinande resurs på det här området är ju naturligtvis Smashing Magazine. Jag kan även här rekommendera CCS Tricks som är gjord av, av legenden Chris Coyier. Även han har en hel del vettigt att säga på CSS-trix. Massvis med saker kan man lära sig på css Tricks Och samma sak gäller även för Smashing Magazine som framförallt är en blogg som innehåller väldigt bra guider och förklaringar på massvis med olika koncept. Så är det något bokmärke som du bör ha så är det naturligtvis till Smashing Magazine. En annan väldigt bra blogg som har med sånt här att göra är A list apart. Där bland annat eh, den person bakom responsiva webbsidor som heter Ethan Marcotte valde att eh, skriva en del saker så eh, A list apart och eh, Smashing Magazine är två webbresurser som jag starkt kan rekommendera. Så nu har vi suttit inne framför skärm ganska länge så jag kan nog rekommendera att komma ut lite grann i luften också. Det finns massvis med webbkonferenser, webbmeetups och så vidare där du helt enkelt kan träffa folk på riktigt så att säga in person och prata med dem och så vidare och skapa dig lite gemenskap och inspireras av de här. Exempelvis så finns konferensen WordCamp som handlar om Wordpress. Vi har CSS Conf som är en konferens helt tillägnad CSS. Det brukar vara talare och så vidare, olika sessioner och spår och så vidare. Mitta.com är ett plats man kan leta på för att hitta exempelvis mer lokala mötesplatser och ibland virtuella webbplatser. Mötesplatser också för webbmakare av olika slag. Utöver det här så finns det av företag arrangerade olika meetups och konferenser som man kan gå på för att träffa andra personer som jobbar inom området webbutveckling och prata med dem. Nästa grej som jag tänkte vi kan ta och ramla in på är design communities. Design communities, exempelvis Codepen kan vara ett bra ställe att dels publicera sin kod på och dels titta på vad andra har publicerat och se om man kan hitta lite information och lite kommentarer på det där. Du kan exempelvis göra någonting och få lite kommentarer på den koden du har skrivit så det finns flera stycken olika sådana här design communities men CodePen och dev.to är väl ett par ställen som man kan tipsa om i alla fall. Nästa grej, den sista grejen som jag tänkte vi kunde ta och nämna ett par ord om är naturligtvis poddar. Du kan ju komma åt podcast via olika podcastspelare, exempelvis Spotify som har ett väldigt bra system för att hitta poddar. Några poddar som jag tänkte att rekommendera är The CSS Podcast. Syntax, Syntax brukar om, som oftast i alla fall rekommenderas som den största av CSS-podcastarna. Inget ont om musiken du brukar lyssna på i Spotify men det finns definitivt andra saker man kan lyssna på också. Rent personligen så följer jag ett par tre stycken av de här och det är jättekul och jättespännande att höra vad de har att säga om saker och ting. Saker som var nyheter i CSS för kanske fem år sedan är saker som vi troligen inte ens har använt oss av idag så du behöver inte nödvändigtvis lyssna på det senaste avsnittet som kommer Utan de här du kan lätt börja från början och lyssna igenom poddarna. Så det där var en hel del olika saker en hel del olika platser du kan inspireras av och eh, ta hänsyn till och använd dig av de här influencers som vi har inom webbområdet. På alla olika varianter utav plattformar så finns det gott om influencers som hjälper dig att eh, lära dig mer om webbutveckling helt enkelt så jag tycker att det låter som en bra idé att redan nu ta och kolla upp några utav de här ställena. Prenumerera på några utav till exempel Spotify webbkastarna. om du har Spotify eller någon annan poddspelare som du kanske använder. Varför inte signa upp sig på någonting på Youtube och så vidare också när du ändå har datan igång. Sådär. Influencers inom webb handlar helt enkelt om att inte sluta att utvecklas, att hela tiden käka vidare och lära dig mer och djupare och kanske bättre sätt att göra saker och ting på som du redan gör idag. Så tack för mig! Hej på Svejs.